for the last special fight. Jag vill ner på publiken att välkomna en person som är speciellt stolt av att få dem att presentera. I den blå ringraman, kommandes ifrån Kajsjo, Emma i Helsingborg. Med en elite och SM-guld i shootfighting, silver i submission wrestling. Med två matcher, gångna två vunna matcher. Pani Banzai Kianza! I den röda ringhörnan ber jag få lov att presentera en person som jag också är mycket stolt över att få lov att presentera. Med meriter såsom VM-guld i thaiboxning 2012. Professionell nordisk mästare och flerfaldig svensk mästare i thaiboxning. Ifrån Team Akhtar ber jag att få lov välkomna i den röda ringramen Lina Akhtar Leffen! Håller aktiva hela tiden, håller den för reglerna. Frågor, skaka hand, backa tillbaka. Backa tillbaka.
Korta slag! Korta slag!
Richie, kom igen. Oh!
publiken. Ge de här kringarna en jätteapplåd! Mina damer och herrar, vi har ett referee stops contest. Vinnare i den blå ringhörnan ifrån Kaisho MMA i Helsingborg, Pabi Banzai Kansai! Detta säger jag, Pabi, här är en Sven Arenholt ifrån Glashuset här i Malmö har en liten present till dig här idag för kanonfight här. Varsågod och gratulera. Absolut. Jag vill bara säga tack Malmö. Jag hoppas det kommer fler såna här galor i Skåne för det här vi verkligen syns. Och tack Sixtius. Tack Hedgehopper och Rumble Sports som har hjälpt mig med träningen. Men den här klockan, jag vill ge den till någon som står jättenära mitt hjärta. Kim. Stor applåd här en gång! Förlåt mamma, jag blöder inte så här mycket egentligen. Bakom er publiken, en stor applåd! Don't, don't, simply don't, don't, simply don't, don't, it's time.